Hjärtligt välkomna till den nionde upplagan av Vegacupen i bordtennis och till Bruna Kärs anrika men nog ganska nedslitna idrottshall här i Helsingfors. Årets upplaga av den här Vegacupen är kanske lite mindre till sin omfattning än under tidigare år, men den försvarar nog sin plats som landets nästa bordtennisturnering trots det. Den här gången ska vi börja med att följa med damernas final och i bild har vi här just nu den ena finalisten som är finländska, Anni Kommulainen, kommer från Lahden pöytatennisseura men spelar för närvarande i Sverige som så många andra toppspelare både hos oss och hos andra eller från andra länder. Anne är 23 år gammal och studerar språk och bland annat studerar hon kinesiska, vilket är ganska intressant och viktigt när det gäller bordtennis förstås, för Kina är ju ett av toppländerna. Med mig har jag också här den här gången en kommentator från Sverige. Det är Hasse Kron med mångårigt förflutet inom bordtennisförbundet och några år också som förbundskapten på 80-talet. Hjärtligt välkommen Hasse. Tack. Och du kan säkert nu berätta någonting om Barbro Viktorsson som är den andra finalisten som vi har i bild här. Ja, Barbro är 26 år gammal och kommer från Dalarna från början. Och har efter några år i Varberg, där ju faktiskt Annie spelar just nu, hamnat nu i Norrköping och spelar då i andra divisionen i Sverige. Barbro gjorde sin bästa säsong 1988 och var väldigt framgångsrik på Europamästerskapen i Paris, men har sedan dess varit skadad i flera omgångar. Bland annat har hon opererat axeln 4 gånger och varit skadad i knäna, bägge knäna. Så att de sista 5 åren har inte Barbro kunnat spela någon vidare pingis, men nu äntligen så är hon skadefri och hon siktar på att ta en plats i det svenska landslaget nu vid EM i Birmingham. Vi får väl se hur det går där. Ni såg också där en dam i ljuströja som hjälpte Anni med träningsoverallen. Det var Lisa Järvenpää som är det finländska damlandslagets tränare. Och så börjar matchen här då så småningom. De har ju mötts en gång tidigare här, för inte så väldigt länge sedan de här två, var det inte så? Jo, på Swedish Open Championships för bara 1,5 månad sedan i Karlskrona så möttes de. Och Barbro Viktorsson var ju stor favorit, för hon har aldrig förlorat mot Annie tidigare. Men hon spelade faktiskt Annie precis i gapet. Hon spelade på Annies starka sida nästan hela matchen och det var väldigt oväntat. Det vill säga på hennes backhand. Och det gjorde att Annie kunde vinna överraskande. Hennes backhand är ju alltså speciellt bra med andra. Ja. Jag skulle gissa att Barbro ändrar taktik nu i den här finalen och kommer spela betydligt mer i mitten av bordet och ut mot Annies forehand. Där såg vi ett exempel på det. Precis, och då är ställningen nu 3-2. Det är alltså Barbro som ska serva. Annie har ju en bra backhand. Ja, det har hon verkligen. 4-2. Och där blev det en liten miss. 5-2 till Barbro Viktorsson. Och damerna spelar ju bäst av 3, det ska vi säga också för säkerhets skull. Alltså 2 setsegrar betyder att finalen är avgjord. Det är inte så väldigt mycket prispengar i blöt när det gäller damernas klass, det är frågan om ett par tusen mark. Herrarna får sedan lite mera pengar som tack för väl utfört värde, det vill säga den som vinner det. Och då är det 3-7 och då är det alltså Anni Kommulainen tur att serva. Hon är ursprungligen hemma från Padasjoki som ligger där väster om Päijänne, ganska i mitten av Sjöfinland kan man väl säga. Och hon har nog pingisblod i ådrorna, hennes pappa var också en hemgiven bordtennisspelare. Och det är 3-9. Och så den bollen gick ut. 3-10. Anne berättade här före matchen att hon
spelar med en annan typ av gummi nu än hon spelade när hon mötte Barbro senaste gången. Det här kanske inte så stor betydelse. Ja, det är en viss skillnad. Nu spelar hon på forehandsidan med nabbarna utåt. Och hon har inte spelat så länge med det och berättade innan att hon kände sig fortfarande lite osäker med det. Och vi ser här inledningen på matchen så har varit så som jag befarade då. Alltså att Barbro spelar mer ut i Annis forehand än hon gjorde tidigare. Och Annie har också missat en del forehand och försöker där komma åt med backhand. Vi ser hon går in mitt i bordet och försöker med sin backhand. 12-15. Och den gick också ut dessvärre för Annie. 13-5. Bra placeringsspel av svenskan här. Den förlorade nu den bollen i alla fall. 13-6. Och här får vi alltså 6-14. Men den gick ut den. 7-15. Det var inte på backhanden heller riktigt för Annie för tillfället, tycks jag. Nej, men det kan svänga snabbt i pingis, men det stämmer. Hon har haft en ganska dålig period här ett tag. Det var en sån lite kantartad boll det där. 7-17. Och det här sättet börjar se svenskt ut. Annie behärskar också de här, ska vi kalla dem, asiatiska, kinesiska servarna, höga servar som ni såg där just nu, fast hon inte använder dem allt för ofta. 18-7. Och där var några bra backhander, men förhanden missade istället. 19-7. Den är inte riktigt, sitter inte riktigt just nu. Då är det set boll, 27. Och det setet gick till svenskan ganska behändigt, 21. Jag sa här i början av matchen att Annie har faktiskt insupit pingisen nästan med fadersmjölken. Hon började som sexåring och då hade man ett specialbord för hennes släkting som var nedsågat så att hon skulle räcka upp ordentligt. Så man kan ju nog se att hon håller på med pingis hela sitt liv. Det finns väl till och med nu för tiden sådana speciella riktigt korta bord, har jag förstått. Ja, och för några år sedan gjorde vi en undersökning i Sverige där vi lät en grupp nybörjare spela just på sådana här bord med avsågade ben. Och så hade vi en kontrollgrupp också som hade spelat på vanligt bord och vi fann att tekniken på de spelarna som hade spelat på låga bord var alltså bättre. Mm. Precis. Så att det är väldigt svårt för nybörjare som upplever de här riktiga borden då lite för höga. Och här fick alltså nu Annie goda råd av Lisa Järvenpää och här är det istället Barbro som får råd. Ja, och jag tror att råden till Barbro, de är inte speciellt dramatiska. Hon ska ju spela på samma sätt. Hon har hållit sig närmare bordet än vad hon gjorde i Karlskrona när hon fick stryk av Annie. Och hon kommer även i fortsättningen, skulle jag gissa, att försöka spela mitt i bordet och ut i forehand en hel del. Mm. Det är något intressant att Sverige har ju nästan hela efterkrigstiden kan man väl säga haft verkliga världsstjärnor i pingis på herrsidan, men på damsidan har det inte riktigt varit samma standard. Vad beror det på? Ja, om jag visste svaret på den frågan då hade vi haft väldigt många och väldigt bra damer. Men det är så att tjejerna har en större tendens att sluta med pingis och de är mera beroende också av att kompisen fortsätter. De är mera sociala än killarna. Killarna kan vara ensamma och spela vidare medan tjejerna gärna vill vara i grupp. Och då är andra set igång och det var en bra boll av Anja. Det är 1-1. Men forehanden här och nog definitivt svårigheter med backhanden som sagt var i första setet kanske inte riktigt heller så bra som den gått här tidigare under turneringen.
Anne mötte i semifinalen en annan finländska Sari Suomalainen som hon vann i två raka och i kvartsfinalen var det Elisa Suraka som stod för motståndet och det var också en ganska lätt match för Anni. Sari ligger ju faktiskt högre på världsrankingen än Anni, vilket är intressant. Anni är i alla fall första rankad i Finland. Medan Barbros väg till finalen gick över Mona Fallgren i en ganska lätt semifinal för hennes vidkommande. Ja, då har matchen avancerat till 2-4. Det är alltså Anni som servar. Du berättade något om Annis bakgrund tidigare. Och det är faktiskt som med Barbro Viktorsson att det, hon kunde lika gärna ha spelat i finska landslaget. Hennes mor är nämligen från Finland och bor här i Helsingfors. Det var intressant. Så det här är så att säga tre kvart finländskt med andra ord. Ja, det kan man säga. 3-5. Det är ju så med Annie också. Hon spelar för Varberg som ligger i Västsverige, men hon bor i Stockholm och tränar kontinuerligt med starka herrspelare från Stockholms trakten. Och det tror jag är viktigt, inte minst inför Europamästerskapen i Birmingham. Där såg vi en skymt av domaren Jorma Kuljonlahti och ställningen 6-4. Och den bollen gick till Anni här. 6-5. Ja, nu löper det lite bättre. 6-6. Och Anni går till ledning i matchen. 6-7. För att Anni ska klara den här matchen så räcker det inte att bara hennes backhand stämmer. Hon måste också försöka att röra på Barbro som inte är lika rörlig vid bordet som Ann är. Så det ska vara en i backhand, det ska vara en ute i fåran och gärna spel mitt i magen också så att Barbro måste röra på sig. Ja, en sån lyckades hon med här för en stund sedan faktiskt. 8-7. Ett exempel på det, Barbro nådde inte riktigt ut i fåran. Hon är ganska kort också som spelare och ganska kraftig. Ja, hennes räckvidd är inte så lång heller så att jag tror att vi får se flera bollar ut i fåranshörnet från Annis sida. 10-8. Gör det blir servbyte 9-11. Här är alltså Anni Komulainen. Men den räcktes hon inte till. 10-11. Här den förra bollen i slow motion. Och den bollen gick alltså utanför Anni Komulainens räckvidd. Nu är ställningen 11-11. Och svenskan går igen till ledning. Lite tur ska man ha, en så kallad sorry-boll som pingisspelarna brukar säga. 12-12. Det blir servbyte och Anni leder 13-12. Var det till VM senast som det var en sån här sorry-bollar som var ganska avgörande faktiskt till och med? Ja, det stämmer och det är ju alltid extra pinsamt när de dyker upp vid avgörande lägen typ 19-lika och 20-lika. Precis. 13-13. Pingis är ju en gentlemannasport på det sättet också att spelarna erkänner alltid kantbollar och nätbollar för varandra oftast, även om inte domaren skulle se dem. Mm. Det var ett bra exempel här senast när Anni lyckades placera bra och inte Barbro Viktorsson nådde fram. Men den här bollen klarade hon bättre och då det jämnt 14-14.
14-15. Fick hon bara lite längre bort från bordet, men det hjälpte ändå inte. 16-14 nu är det Barbro Viktorssons serv. Man ser att Annie gärna vill spela backen. Hon går alltså in i bordet och vill inte ha den ute i forehand. Hon har också missat några forehand. Leiten satt den bra. 16-15. Ja, igen lite tur för en Annis vidkommande. 16 lika. Men den gick utanför den. Och det är 17 lika. Det blir servbyte, 17-18 och det är Annie som ska serva. Den första serven vann hon, 18 lika. Där gjorde hon en lång överskruvad kontringsserv mot Barbros backhand och det visar att hon vill ha den typen av spel, backhand mot backhand kontring. Det är hennes starkaste sida. Men den där gick ut. Är det om 19. Men den vann hon istället, 19 lika. Ja, vad smart. En medvetet kort serve. Överraskade lite grann. Där satt hennes backhand i ett mycket viktigt ögonblick. Bra, det är set boll till Anni Komulainen. 20-19 i egen serv dessutom. Hon vinner den. 21-19 och då blir det tredje set här. Det var ju trevligt det för Anni, så fick hon en chans till. Pingisen är ju en sport som lever ganska mycket och det har varit en hel del regler som diskuteras med jämna mellanrum. En regel som ju faktiskt väl har trätt i kraft i det här med volleyn som går utanför bordet och tar in klubban, som gör att man inte får poäng för det. Ja, förut fick man inte ta bollen alltså med racket ens utanför bordens kortlinje, men det får man göra nu. Däremot får man inte göra det över bordet innanför kortlinjen. Nej, det är klart, för då kan du teoretiskt ta i. Där såg vi i slow motion den näst sista bollen, den som kanske var den viktigaste ur Annis synpunkt. Men i övrigt när det gäller serven till exempel, det här att man ska serva framför, det har inte gått igenom ännu. Nej, men det diskuteras och det är möjligt att det kan bli så i framtiden att bollen måste träffas framför kroppen. Nu räcker det om man träffar sidan av kroppen och det kan ha en stor betydelse, för att det här är ju inbanade rörelser, spelarna vet inget annat och det är en ganska revolutionerande regeländring i så fall. Det betyder att man inte kan gömma bollen på samma sätt som tidigare om den går igenom. Nej, det är riktigt. Nu är väl nästa kongress när det här ska göras i Kina, vilket naturligtvis gör att europeerna kanske kan få svårare att hävda sig, för kineserna är ju ganska konservativa av sig och mobiliserar säkert vad de kan av tredje världens folk. Jo, det är riktigt. Men det är ett år till dess lite drygt, så vi får väl se hur det går. Nu är det tredje avgörande set och den första bollen, den vinner svenskan. 0-1. Men den där, den satt bra. 1-1.
Nu löper det bra för Anni. Den bollen var en riktigt bra som. Här får vi se den bollen i retur. Omväxlande spel. 3-1 är det för tillfället. Och nu flyttar Anders spel riktigt, riktigt bra. Men den gick utanför den. 4-2. Det är 2-4 för den. Den gick ut via nätet. 2-5. Spelet i den här finalen, det är typiskt vad vi kallar för tjejspel. Båda spelarna väldigt nära bordet och kontring och smash. Herrspelarna, de spelar oftast lite längre ifrån bordet på halvdistans och mycket mer med överskruv än vad damerna gör. Mm. Får vi kanske se prov på sen inför herrfinalen. Det får vi säkert. Det är 6-4. Det är Anni Komulainen stor att serva. Och det här ser vanliga piruetten när man drar den med den svettiga handen mot bordsytan. Och nu flyter Annis anfallsspel riktigt bra. Där ser vi att hon kan med fåran också. Ja. Den får all världens väg, den är då det 25. En snabb serve och returen lyckades inte riktigt för Barbro den här gången. 8-5. Då är det 6-9 och då är det svenskan som servar. Där passerar hon bollen bra. 7-9. Det var lätt att placera in den där. Här nu är det frågan om sidbyte. Det är bästa av tre. Ja, ja. Det är lite förvirring på gång, men bästa av tre, det är nog den information vi har fått. Det är ju så att i herrklassen så spelar man bästa av tre ända fram till semifinal, och från semifinaler ska det vara femsättare. Tydligen är man inte riktigt tillfreds med det här. Här har vi Esko Heikkinen som är vice ordförande i bordtennisförbundet och en av Vegas förgrundsgestalter när det gäller den här turneringen och pingisen överhuvudtaget. Han som diskuterade där med Anni Komulainen som tydligen inte är riktigt nöjd med det här. Vi ska hoppas att det här inte störde spelarnas rytm i alla fall. Utan att vi kan fortsätta ur 7-10. Och det är alltså svenskar som servar. Den bollen gick ut så det blev Annis poäng det. 7-11. Några goda exempel på hennes backhand, med den sista backhanden misslyckades i alla fall. 8-11.
9, 11, 11, 9. Doide Annisson ska sörla domaren Jorma Puljonlahti är koncentrerad. Håll nio, Jorma hör till pingisens trona som jobbat med pingis också han i årtionden och en mycket betrodd domare i turneringssammanhang. Av 10. Än så kan här matchen sluta hur som helst. Det var en kanske lite slarvig serv det där. 12-11. Den här servturen går inte så bra för han nu tycks det. Ett. Den här sista vann hon i alla fall. Och då är det 12-13 och servbyte till Viktorsson. Det är 13 lika. De spelar ju på olika nivåer i Sverige så de brukar inte mötas där i allmänhet på. Nej. I seriespel. Annie spelar ju i elitserien medan Barbro spelar i andra divisionen. Om Annie spelar kvar i elitserien så kan de få mötas nästa år för att Norrköping leder serien och kommer sannolikt att gå upp i elitserien. Det blir egentligen så att Annie kom in i Varberg när Sonja Gröberg som inte heter Gröberg mera visserligen men i alla fall är moderskapsledig. Jo, Sonja Fors som hon då heter nu. Fors, ja. Spelade ju där innan. Och nu håller spelet på att glida över till svenska. Nu är det 16-14 till henne och det blir servbytet. Så 14-16. Och nu skulle det gälla Anni att plocka några dyrbara poäng om hon ska ta hem segern i den här turneringen. Jag vet att Barbro är väldigt angelägen och gör en fin insats här och har ambitioner att vinna turneringen. Hon behöver det för att vara säker på att komma med i EM-truppen. Hon ligger så på fjärde plats i Sverige just nu. Hon ligger fyra för tillfället, men det finns andra något yngre som skulle kunna komma i fråga. Men hon är heller inte, hon har inte kommit tillbaka riktigt efter alla skador. Hon är inte riktigt genomtränad ännu. Nu är det 16-16. Den bollen missade Annie. 16-17. Den gick ut. 16-18. Bra boll. Sån boll får man inte missa i det här läget. Nej. Och jag tror att det är hennes nya forehandsplatta som hon inte riktigt är vän med ännu. Då är det 18-17. Det är Arton jämt. Det är att sälja sig dyrt. 19 Arton. Och då är det matchboll till Viktorsson här. 20 Arton. Och där är den matchen över och Barbro Viktorsson vinner avgörande set med 21 mot Aderton och Annie Kongolainen får den här gången nöja sig med andra pris i turneringen. Barbro Viktorsson blir alltså ungefär 2000 mark rikare.
Man kan säga att spelmässigt var det inte någon större final, men säkert var tjejerna lite nervösa också, och det var ju väldigt, väldigt jämnt och matchen kunde sluta hur som helst. Annie kom tillbaka efter ett ganska svagt första set. Kom hon in i matchen på ett helt annat sätt i andra set. Men hon hade allt för stor felprocent, inte bara med hennes forehand utan även hennes backhand som normalt sett är starkare. När hon blir lite mer vän med sin nya forehandplatta också, så tror jag att hon kan bli några bollar bättre och kan säkert göra en fin insats vid EM i Birmingham. Ja, Annie, det gick inte vägen den här gången. Det gick inte lika bra som senast när ni möttes. Vad tror du att du missade nu? Jag är ganska nöjd med matchen ändå, men det jag missade det är just att jag är inte riktigt säker på forehandsidan. Och hon utnyttjade det där ganska rejält, och att hon vet ju om mina svagheter. Var det så att du hade nytt gummi på forehandsidan? Ja, jag provar med ett helt nytt gummi som jag aldrig har spelat med förut, och det har lite andra egenskaper. Men jag måste säga att jag är ganska nöjd, för att som det gick i första set så jag är nöjd att jag kom tillbaka där. Att jag, precis. Det är ganska bra. Backhanden var inte heller riktigt av allra högsta klass idag. Nej, normalt sett ska jag kunna slå ut henne med backhandsidan där. Men det är ju också det där att hon spelade inte mot min backhand nu. Det gjorde hon sist. Och hon då blir det osäkrare då, att när hon väl gör det så går det lättare ut. Hon hade lärt sig från förra gången. Ja, visst. Du bor nu i Stockholm och spelar i Varberg. Hur går det? Ja, det blir mycket resor. Men det är ganska jobbigt. Men det är mycket bättre träning i Stockholm, så att det var inget. Det var ganska lätt att bestämma sig. Du har bott nu i Sverige ett år eller? Ja, sen i höstas. Mm. Sen i augusti. Och du studerar språk, och du studerar bland annat kinesiska. Är det med tanke på framtiden? Ja, inte kan det skada heller. Du siktar på att åka till Kina något tag? Ja, jag tänkte att jag skulle fara och träna i Kina den här sommaren. Vi ska hoppas att du får en bra fortsättning på din pingiskarriär. Tack ska du ha. Och då är vi framme vid herrarnas final, och med ryggen mot kamerorna här nu i bild. Igor Solopov från Estland spelar i Sverige och talar nu till svenska, och hans motståndare där i röd skjorta, Slobodan Grujic. Och det senare är väl kanske en liten överraskning i alla fall. Ja, det tycker jag. Vi vet att han håller hög klass, men han har inte kunnat prestera så fina resultat eftersom de har svårt att få komma ut och tävla, de här jugoslaverna. Jo, han är så kallad International Free Player, IFP används som förkortning för det här, eftersom Jugoslavien inte på det sättet mer kan vara representerat och få till exempel inte vara med i lagtävlingar när det gäller pingispris som i många andra idrottsgrenar. Han ligger 157 på världsrankingen, medan Igor Solopov är 53, och därmed var han väl inte riktigt den som var högst på världsrankingen för Dong Lun som Grujic slog ut här i kvartsfinalen, är faktiskt den som låg bäst till på världsrankingen av alla som har varit med här. Han var nämligen 50. Och nu leder alltså Solopov med 7-6, eller det är alltså 6-7 i matchen, jämnt 7-7 lika. Och som ni kanske redan har märkt, men framförallt som ni kommer att märka, är det faktum att Igor Solopov är en sån här så kallad defensiv spelare. Det är inte så väldigt vanligt med defensiva spelare egentligen, eller hur? Nej, tyvärr måste jag säga, för att när unga spelare i Sverige och Finland kommer ut och får möta såna här spelare, då har de väldigt stora svårigheter. Därför måste vi uppmuntra spelare som börjar att spela defensivt att fortsätta att spela också defensivt, och inte forma alla spelare efter samma mall. Den här Solopov, han har spelat några år nu i Sverige, först för Ängby sportklubb i elitserien, nu spelar han för Bo KFUM i tredje divisionen faktiskt, där han ju då inte förlorar många set. Han är 33 år gammal och har inte blivit sämre med åren. Ja, så har han ju spelat också här i Finland tidvis. Ja, och de här två spelarna möttes för bara en dryg månad sedan på Finlandia Open i Helsingfors, där då Solopov ledde med 19-18 i skiljeset och förlorade sen tre kantbollar, såna här som du sa, sorry-bollar. Ja, precis. Nyss.
Så att de har bara mötts en gång tidigare och då vann alltså Grujic med 21-19 i skiljeset. Nu är det 8-12 för tillfället, alltså det är Solotov som leder. På finst håll är det väl närmast Jukka Ikonen som har varit en sån defensiv spelare som han har upplevt. Annars är det väl nog mycket tunn så har det mot oss också. Och Ikonen har gjort en fin insats på den här tävlingen. Han har ju vunnit veteranklassen och så var han väldigt nära att slå ut en av svenska landslagsmännen, Fredrik Lundqvist, men han förlorade med 21-18 och skiljer sig till slut. Precis, han är så att säga still going strong. Han har ju redan till, som sagt, till veteranerna. Det är 10-13 och det är alltså Jugoslavien som servar. 10-14 blir det den här gången. Där en skymta domaren Pekka Kolppanen. Så en av motorerna för den här turneringen. Då är det 14-11 och då ska det vara Igors serv. Den gick i näten, 14-12. Det har inte blivit riktigt som hänt typiskt defensivt spel tills vidare. Men det kommer säkert. Den gick ut 14-13. Förlåt, 15-13. Och det är en kantboll dessutom för säkerhets skull. 16-13, det är några typiska sådana här skruvade returer för Solomov. 16-13 alltså. Han har tidvis spelat mycket säkert här under turneringen. Vann över svensken Kajode Kadiri i semifinalerna Solomov. Sista hette till och med ganska klart 21-9. Han vann den semifinalen med 3-1. Och i kvartsfinalen var det Johan Falby som fick stryka på foten med 21-14. Ja, då kan han smasha alltså när det behövs. 17-15. Där visade Solopov en egenskap som är nödvändig för defensivspelare. En bra defensivspelare måste också ha en offensiv. Måste också ha ett slag för att kunna gå emellan och störa offensivspelaren. Då ser vi prov på. Det får du se här alldeles strax. Där kommer Knighten. Men nu kommer den där smashen som satt bra. Och då har vi kommit fram till 19-16 här. Solopov leder alltså och håller på att vinna det här första setet. Och här serven dessutom. Och tur har han. 20-19. Och det här med fair play, det stämmer bra, för han såg inte alls nöjd ut. Och där vann han setet också. 21-16, första set alltså till Igor Solotov från Estland. Och då har vi avancerat i matchen till tredje set. Det andra setet vanns av Slobodan Grujic med 21-13 och nu är vi framme vid 14-4 till Jugoslavien. Alltså nu är det Solopov som servar, så det är alltså 4-14 med andra ord som ställningen är. När bollen vann Solopov, då är det 5-14. Jag tror att Grujic inte riktigt spelar som Solopov vill. Nej, han spelar väldigt, väldigt klokt. Han lägger varannan boll kort och varannan lång. Och det är precis så man inte vill ha bollarna när man är defensivspelare. Helst skulle man vilja att motståndaren slår lika hårt hela tiden.
Här ser vi kort. Den hann gå ut den där innan vi kom in på det här. 15-6 alltså. När man som defensivspelare kommer fram på en sån kort boll, då hinner man inte alltid tillbaka sen när det här nästa hårda slaget kommer, den här hårda loopen. Då är det 16-7. Och det är alltså Slobodan Grujic som servar och leder, men den där serven gick ut. 16-8. Och inte heller sådana lite enklare slag lyckas. 8-17. Och den förhanden satt bra. 8-18. Och där visade Solopov att nu kan han smasha också när det behövs. 10-18. Men den går ut. Det är inte riktigt, nu stämmer inte riktigt med Solopovs spel för tillfället. 10-19. Och då är det 19-11 Jugoslavens servar. Här stämde det bara med kort, lång, kort, långt. Ja, hela tiden. Sätt boll. Och den klarade Solopov av. 20-12. Tjugo fjorton. Sätt boll fortfarande alltså. Karpar är nog Solopov upp sig en del. 15-20. Men han ska vinna ännu 5 bollar för att inte förlora den här matchen. Han ska ta hela sin serv. Den första tog han. 16-20. Så den andra. 17-20, det är fortfarande alltså sett boll till Grujic. Ja, 18-20, ska det lyckas det här? Han har vunnit nu 6 bollar i följd. Där visade nu Solopov prov på defensivspelare, verkligen fungerar. 19-20 alltså. Fortfarande setboll, sista setbollen i det här skedet för Grujic. Otroligt, 20-20. Det var en verkligt fantomupphämtning där. Där visade han en annan egenskap som han har. Man ska ju aldrig ge upp någonsin, inget underläge är för stort. Likaväl som man då inte heller ska ta ut någonting i förskott om man har en stor ledning. Men där förlorade han. 20-21 och då har Grujic igen en set boll. Men 8 bollar om jag räknar rätt i följd i alla fall, det var inte fysiska. Nu utjämnar han. 21-21. Och det är Grujic. Tur att serva.
22. Igen setboll för Gojic. Det är hans tionde setboll här. Och där satt den. Vilken tur för honom och otur för Solopov. 23-21 alltså, till Gojic. Och i fjärde set har vi avancerat till ställningen 7-10, alltså Solopov som leder. Och Jugoslaven Gojic som servar. Solopov har kanske varit lite mer på bettet nu i det här fjärde set. Och där har vi nu Anton Karakasevic i bild som följer med de här jugoslaviska spelarna. Och tränar dem också, tidigare storspelare i pingpong. Sammanhang och hans son har också till dem som har spelat här i turneringen idag. Den bollen tog Gojic och ställningen är nu 8-12. Gojic, han varierar ju inte bara lång kort boll utan han varierar skruven i sina forehandsloopar också som ställer till det lite för Solopov. Solopov vet alltså inte alltid om det är mycket överskruv eller om det är mindre överskruv. Men Solopov försöker också variera. Vi ser att han har en röd och en svart sida. Och den svarta sidan är ett så kallat skruvgummi medan den röda sidan är nabbarna utåt. Och där har han möjlighet att också variera skruven som skulle kunna ställa till bekymmer för Gojic. Och nu är det alltså 9-13. Vi ser det är 13-9 för det är alltså Solopov som servar. Men den misslyckades. Det är skojigt att höra Solopov, han är så svensk att också de här kraftorderna som nog inte är några svordomar precis men kommentarerna efter förlorade bollar går på svenska faktiskt. Ja, han har ju bott många år i Sverige nu och hans barn går i svenska skolor också. Och då är det 11-14 och nu är det Gojic som ska serva. Fjärde set alltså. Vinner Gojic det här så vinner han hela matchen. 11-14 han då för tillfället. Bra den, 15 poäng för Solopov och ställningen som är 11-15. Där såg vi också, och det ser vi här i slow motion, hur Solopov skiftar racket. Han snurrar racket så att ena gången, ena slaget har han den röda sidan när han skämmer backen, andra gången har han den svarta. Det syns mycket bra här i den här långsamma återgivningen. På det sättet så kan han lura Gojic på skruven. Motståndaren hinner inte titta på det. Nej, just det. Och så kommer det en sån där kobra där plötsligt. Visar att det är viktigt att kunna behärska också de snabba slagen precis som här. Och då är det 17-12 nu till Igor Solopov, Estland. Och vi ska vara riktigt exakta så det är alltså 12-17 eftersom det är Jugoslavien som servar den bollen. Vinner han också 13-17 och då är det servbyte. 17-13 till Solopov. Som jag sa tidigare, en bra defensivspelare måste också ha en offensiv och det har ju Solopov. Men hans problem är att om motståndaren klarar hans första attack så är han inte fullt så stark att kunna följa upp den. Mm. Så han måste helst få poäng direkt på sin första attack. Annars måste han börja om och skära igen. Mm. –17-14.
Den vinner han och där tar Ruiz också i det här domarbordet där. Men det hjälper inte. Är det 14? Det ser ut som om sättet skulle gå till Solopov här nu. Här har han fått betalt väldigt mycket för sin underskruv. Grujic har slagit väldigt mycket i nät. Då är det 20-14 och då är det set boll till Solopov. Och då är det här setet över 21-14 och då blir det femte set mellan de här två herrarna. Femte och avgörande set. Grujic servar och ställningen 16-15. Kan gå precis hur som helst. Där får vi se vem som har de bästa nerverna. Den smashen lyckades inte. Det blev alltså 17-15. Utgick den där också, 18-15, och nu börjar det luta åt jugoslaviskt här. Solopovs defensivspel håller inte just nu måttet. Men där gick slag ut, 18-16. Men vi minns från tredje set att det aldrig är klart. Där Solopov alltså vände 12-20 till 20 lika, men förlorade ändå. –16-19 och nu är alltså Grujic två bollar fått från 12 000 mark som är segerpremien i här klassen. Igor Solopov servar, femte och avgörande set, 16-19. Förlorar den första serven och då är det matchboll 16-20. Och den första bollen klarar Solopov alltså av. Där fungerade hans defensiv mycket bra. 18-20. Och spänningen stiger. Ska Solopov lyckas precis som i tredje set? Två bollar skiljer, alltså det är matchboll fortfarande. Och nu var det nervöst och det blev för mycket för Solopov. Och det femte avgörande setet vinns av Slobodan Grujic i Jugoslavien. Och han kvitterar alltså en seger med setsiffror 3-2 och får en inteckning i Vega-pokalen för den här turneringen. Vi tackar för oss så mycket för den här gången och påminner om vår rinkbandysändning imorgon klockan 20.